DL och IFF, det är också bara att trycka start på den, eller? Ja, precis. IFF och så on, och så DL och så on. Ja. Då ska det vara igår. Ja, där, ja. Jag har utnyttjat det faktum att jag kan skruva ner radion så att den inte blir för tjatig. Men Shure är väl någorlunda klar att taxa så gott. Ja, jag låter Vision taxa först. Ja, jag är snart klar. Första personen som faller av hangarfartyget bjuder de andra på smörgåstårta. Så, jag är redo tror jag, vi ska se. Allting verkar klart. Så, vad ska vi se. Det är ju 400 den längst ut va? På is. Yes. Skippy är redo, tack så. Ja, tack så. Det blir svårt för dig att taxa Vision. Ja, men har du det också, vad fan? Ja, just det, wheel shots. Men jag väntar, jag behåller mina fram tills dess att det är min tur att taxa. Liksom, jag känner mig tryggare på det viset. Jag tror att du kan taxa först, för du måste ju stå på din plats, annars kommer inte han åt katapult 2. Jag vet det, men jag... Okej, men då taxar väl jag då, så kan jag och Vision taxa någorlunda samtidigt då. Ja. Jag lägger mig bakom Vision här. Remove the wheel chocks. Copy. Wheel chocks are now removed. Då ska jag bara en till. Då. Take off trim. Första gången jag taxar på hangarfartygsdäck med så här mycket flygplan närvarande. Samma här faktiskt. Jag är van och det är liksom bara jag och en till. Kom ihåg att ni har en sån här noshjulsutväxling också. Yes. Det här lät inte bra. Och att man inte kan svänga när baren är nerfälld. Det har jag redan lärt mig det hårda sättet. Jag behöver inte lära mig den läxan igen. Shooter klar på katapult 1. Jag ska se. Ingen har åkt av fartyget riktigt ännu. Nej. Skippy redo på katapult 2, vingar nedfällt. Trim inställd. Så då är det väl i ordning i katapult då, 1, 2, 3, 4? Yes. Right though, då ska jag bara se till att... Fyran är inte klar än. Det är lugnt, jag bara kollar sist. Jag såg inte att hakade ni där, eller? Antagligen inte. Jag ser inte någon blast shield inte bakom dig. Så, eller? Har du tryckt U? Nej, jag trycker U. Nu hakade ni. Nu är den hakade, ja. Och så vingarna då, vad ska jag säga. Vi känner redo för start. Yes, men då drar jag iväg då. Om jag har någonting emot det. 3, 2, 1. Salut! Och ettan kör samtidigt. Ställ uppe.
Vi är iväg. Cut clearing. Tjurrar av lite på gasen, så låter det ettan före, så att säga. Ja, ögon är på där max släkt här. Alltså 10 yes. graders stigning. Jag har visuellt på dig tack vare amerikanska övervakningssystem, så jag går in och försöker följa din generella riktning. Hur är det med de andra? Kom ni av eller? Ja då, vi är på väg upp. Jag är med. Jag är med. Ja, vi svält på E2-lan framme. Civilflyg möter jag här, klockan 1. Yes, jag ser det. Airbus ser ut som. Jag tappar honom från radarn, men jag har honom på länk fortfarande. Är det han där? Japp, det är han. Jag har ingen aning om vad jag håller på med. Men är det han, följer han, nej det är inte han som följer vår waypoint-linje, för det måste vara det civila planet nej. Precis passerade. Yes. Den här tjommen, han är på typ 300 fot. Ja, det hjälper flyger inte att jag, det hjälper inte att jag tappat bort er också. Så. Han är på väg mot den här ön utanför Dubai där, vad fan heter den? Sirabu Nayab, eller Nayar eller något sånt. Jag har, nu har jag ett mål med en upplåst stjärna som jag också har låst upp på. Är det han? Det kan det mycket väl vara. Ska vi se. Där var det ditåt. På gränsen till 80 nautiska. Heading 180. Det är alltså en fråga. Då vi ska se. Han verkar vara kan det vara 207 grader är han på väg åt. Yes. Han är antagligen närmare, så jag råkade kolla på F10-kartan. Ja, han är... Han är betydligt närmare. Han är bara 15 miles bort nu. Okej, okay, då är det fel mål jag lyfter. För mig, så att det är typ så här 20, mellan 15-20 för er. Och så ska vi ha undesignate. Hans här. Jag och F-18s radar är vänner. Jag blir stark från den buggen där. Ja, jag har tappat där. Där har vi honom igen. Du är till en typ väg ner mot vatten. Det är ganska hårt på. Ja, jag är på 4000 fot nu. Nu ska vi se. Jag har visuellt på honom. IL-76 är väldigt lågt. Stämmer. Jag är inom av vapenräckvidd. Kan jag ta skott? Ska vi se, var ligger du någonstans i förhållande till mig? Du ligger bakom mig va? Jag vet eller, faktiskt vänta, nej. Inte. Jag har... Du ligger framför mig. Jag har bekräftat visuellt på IL-76 i alla fall. Väldigt lågt. Jag kan ta honom om du vill. Ja, jag ser dig på radarn. Du ligger precis framför mig. Där ska jag komma i kappa. Ja,
Jag försöker få in en låsning på dem, men jag vill inte... Men mitt system vill inte sluta låsa på det, vad det nu andra var som den... Nu låste jag på dig, va? Tror inte det, mina system ger inte något utslag. Nu låste jag på honom. Jag har inte slag. Jag behöver eldstånd nu, eller så behöver jag vika av. För sent. Jag viker av. Jag har viss väl på. Okej, jag går ut i sida då, så kan Skippy ta. Tror du viker av? Ja, visuellt. Men han är kinkig i Hornets radar alltså. Men det är för att han vill inte ha någon sån här closure rate att tala om. Skippy, är du på väg in och ta honom eller ska jag gå in med... Nej, jag är på väg in. Okay. Då lägger jag mig på en parallellkurs. Ja, jag ser dig. Eller en fackla för identifiering. Jag går upp på höjd här också. Se om du kan ta honom med en IR-robot från nära håll. Ja. Jag har inte visuellt på någon av er. Jag har visuellt på IL-76 i alla fall. Jag fackla. Jag ser ingenting. Men kan du sluta låsa där borta? Där, tack. Han flyger upp i röven på han då. Jag ser roboten. Han viker av. Den viker av. Han gör undan manöver. Träff! Han gick i vattnet, bekräftat. Där. Tror du att kvittera nedskjutning? Där hade vi Airfix då. Han hade... Eller har Airfix droppat sina tankar? Ja, de vinktankarna. Jag har bara fått styla. Jag lägger mig här över ön då, så kan vi återsamlas. Jag ligger på 14 000. Okej, då ska jag sluta följa Skippy alltså och ta en sväng mot ön. Det gäller Skippy också att han ska få ändra kurs. Ja. Jag vet inte om. Gå upp mot 14 000. Det är lite av ett hån att datorn har valt att släppa låsningen på det där andra målet nu. Sen flyger på ha en 20-30 knop ahead eller? Altitude. Vad sa du? Stennis rör sig. Ja. Fartyg brukar göra det. Nej, de kan lägga still. Inte övningsuppdraget. Övningsuppdraget rör sig hangarfartyget. Nej. Nej, inte i Hornet ens. Hur kan Hornet landa på ett fartyg som de har ju lagt ut såna där hoppringar eller såna där banor. Hockringar. Hockringar. Hopprep. Jag lägger min kurva över fartyget. Ska vi se här när...
Vi ska se när shooter försöker landa från fel håll. The idiot is really doing it. Jag flög närmare än vad du vågade i alla fall. Hold my fucking Coca-Cola. tower requesting flyby. Oh, forget about it. I can't say no. Boom! Och där flög Airfix i dicket. Nope. Still alive. This was a triumph. I'm making a note here. Ja, jag tänkte faktiskt på ett annat spel med musik av Lisa Miskovsky. Monica Lewinsky. Vi får inte nämna henne enligt order från presidenten. Varför tänkte du på Mirror's Edge? För att det är... spelat det mer än vad jag har spelat Portal. Jag har inte spelat Portal sådär jättemycket, men jag borde fan med spela om det. Mirror's Edge, det är ett favorit. Shooters on the pattern. Look down. Eller vill du dra in först Airfix? Nej. Kör ni först. Jag är mamma hen. Jag ser på när ni landar. Betoning på landa inom citationstecken då, antar jag. Jag kommer nog göra en överflygning den här gången. Köttbullen tycker inte... Köttbullen är inte nöjd. The köttbullen is not pleased with my offering. Där har vi köttbullen. Aha, var det... Är det du Vision ligger på väg in fast lite högre? Ja, alltså, jag ligger i... Nu gör jag överflygningen här. Men jag kan göra en break nu. Ja, gör det. Nej. Nej, men jag gör ett varv till och sen går jag. Det blir jättebra video. Jag har zoomat in på dig här. Nej, det där gick inte. Jag kom in för lågt. Vilket är störande därför att sensorn sa att jag kom in för högt. Ja, den där köttbullen är lite som köttbullen är alltså. Ja, då kommer jag skippa in långt akterifrån. Jag är rädd att... Jag kommer att flyga in en bakifrån. Han har passerat fregatten nu. Avståndet verkar vara okej i alla fall så. Han är sekunder från sättning nu. Åh, där satt Bolter. Han. Och rulla undan fort. Bolter. Jag missar... On the ball. Ja, jag vet inte fan. Shit. Jag zooma. Bolter! Ja, det var ju fan vad det här antik då. Du kom in i fel vinkel. Du kom in på... Akta höjden! Kom igen nu då. Bolter! Mission clear to approach. Jag har speed. Jag har visuellt på vision. Han är typ 3 miles out. Weezer, jag jobbar vidare. Jag har lite nya grejer att ta in på denna kära och carrier landing. På både och faktiskt.
Fast frustreringen av så många bolters är ju inte att leka med heller. Nej, jag vet precis hur det känns. Connect, connect, connect. Sista wiren. Du är på marken. Fyra. Herregud. Och tack så undan och ställde lite snyggt fast inte i vägen. Jag kommer ju alltid typ i fartygets riktning. Det ser väl rätt bra ut, tror jag. Snyggt. Åh, perfekt! Andra wiren. Ja, det är bra. Vad var den? En tvåa var det? Tvåa. Ja, det var ju ruskigt snygg landning. Yes, är fix. Du går in för landning härnäst. Yes, kör. Är fix ball. Ja, lågt. Högt. Högt. Sista wiren, fjärde wiren. Good enough for me. Tre nere.